Jag heter Kristina Sandström och bor här i Oxelösund. I mitt yrkesliv har varit inom vård och rehabilitering och jag har varit i största delen av tiden i Oxelösunds kommun och landsting. Jag har arbetat som arbetsterapeut i över 40 år och det har handlat om att människor ska klara olika typer av aktiviteter, finna mening och vara delaktiga. Och min erfarenhet säger att det är centralt och följer oss hela livet. Nu har jag också en lång erfarenhet av att vara anhörig till åldrande förälder med insatser av hemtjänst, hemsjukvård till inflyttning på särskilt boende. Nu är jag pensionär och jag har ett fortsatt intresse av människor i aktivitet. Så därför deltar jag i frivilliga insatser i äldrevården. Jag är med i Oxelökören och vi har under några år bedrivit sångstunder på Björntorps äldreboende. Vi har delat upp oss i smågrupper och är inne på avdelningar och sjunger tillsammans. Det har givit många fantastiska stunder med glädje, delaktighet och utbyte. Vid flera tillfällen har även anhöriga varit med. Aktiviteten har känts betydelsefull och det viktiga har varit att vi är nära, att vi återkommer regelbundet och att de boende som vill får texter så de kan vara delaktiga. Viktigt för genomförandet har varit att det finns aktivitetssamordnare som hjälper till med planering och information samt kan vara kontaktperson för både avdelning och kör när något strular. Vi har också tre kvinnor och körer som tycker om att skapa. Vi har fått tillåtelse att göra lite utsmyckning i gemensamhetslokaler för hela boendet. Lokaler som är lite promenadstråk. Här brukar också finnas en tipspromenad. Och vi försöker anknyta till årstiderna. Vi tänker att det är en liten åtgärd men trevligt för boende, anhöriga och personal att titta på och prata om. Vilket jag själv haft glädje av när jag gått med min mamma på en liten promenad. Sedan några funderingar kring anhöriga och aktiviteter på särskilt boende. Många äldreboenden är ju en typ av gruppboende där man lever mycket tätt tillsammans. När jag besöker min anhörig känns det som att jag besöker även gruppboendet. Men hur ska jag förhålla mig vid besök? Det har känts osäkert för mig som anhörig. Hur ser man på anhörig och på aktiviteter? Ser man den anhöriga endast som en besökare till det specifika boende? Finns det en oro för att man som anhörig kan störa? Hur fungerar det vid gemensam underhållning på boendet? Har man möjlighet att gå från avdelningen med personal? Ska man som anhörig komma och hjälpa till eller tar man platsen för någon? Kan anhörig vara en resurs? Hjälpa till att ordna fest, läsa tidning, fixa i trädgården och så vidare? Kanske tillsammans med andra anhöriga? Hur ska man kommunicera kring det här? Information vid inflyttning? Hur fungerar det på enheten? Kanske få frågan om man är intresserad av kontakt med andra anhöriga på avdelningen på boendet. Har man något man kan bidra med? Har man behov av anhörigstöd? Kan kontaktperson, aktivitetssamordnare, ha en roll i det här? Samordna, ta emot frågor och intresse. Skulle en öppen mötesplats för anhöriga, boende och frivilliga fylla en funktion? Det finns mycket att göra för att få till ett innehållsrikt och levande särskilt boende, anpassat för olika behov och situationer.